allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi recensera det nya värmeverktyget ifrån Dyson, nämligen deras Dyson Air Straight. Och nu vill jag börja med att säga att jag hade tänkt att göra ett första intryck på den här produkten. Jag filmade ett första intryck för några dagar sedan, men något hade hänt med min kamera så jag hade inget ljud. Och då bestämde jag mig för, vet du vad, jag testade lite till och sen så får ni istället en recension efter ungefär en vecka med Dyson Air Straighten. Och den ser ut så här för er som inte vet det. Jag vill också börja med att säga att jag har köpt den här produkten själv. I wish att jag fick den här från Dyson. Jag köpte den själv på Lyko. Jag har länkat den nedanför videon om ni vill läsa mer om den. Den kostar 1,5 miljarder kronor. Jag bara skojar, den kostar 2 njurar. Så här ser alltså kartongen ut. Det man egentligen fick i den här kartongen, och jag är lite besviken på det, för att du vet, med airwrappen så har vi fått ett stort, ni vet, travel case. Ingenting sånt i den här. Det vi egentligen fick i den här, nu ska vi se, är en typ silikonplatta, ni vet, som man kan lägga på sitt bord så att man inte förstör något. Samt verktyget, that is it. Och som sagt, den här kostar ungefär 5000 kronor. Om ni inte förstod det innan så skämtade jag om njurarna och miljarderna. Men det här är alltså en Dyson-produkt som ska platta blött hår. Och när jag köpte den här så hade jag inte sett en enda video som inte kom från Dyson typ. Jag var så här: jag gör en video för ni är så många som har bett om det. Men jag hade egentligen inget liksom så här. Jag har ingen aning om vad jag gör. Det som den claimar att den gör det är då vått till torrt hår, för att raka det samtidigt. Göra det rakare samtidigt. Med luft, inga hot plates. No extreme heat, alltså ingen överdriven värme. Okej, så här ser alltså en Dyson Air Straight ut. Det ser ut som en väldigt, väldigt stor plattong. Och om man tittar här på insidan, vi ska se här om ni kan se, så är det alltså inga plattor här. Det är ingenting som blir varmt på insidan, utan på den här sidan så är det helt enkelt en kanal där vattnet, eller där vattnet kommer ifrån, nej, där luften kommer ifrån för att torka håret. Att säga att jag var skeptisk är ändå inte att ta i. Med det sagt så älskar jag en annan väldigt liknande fast väldigt olik produkt. Det är nämligen det här. Det här är GHD och det här är deras Duet Style. Jag har både använt den här massor på mina kanaler. Jag använder den också otroligt mycket privat. Och jag har gjort ett betalt reklamsamarbete tillsammans med GHD när den här släpptes. Och det här är alltså en plattång, jag vet inte om ni ser här, plattång med en fön i mitten, så man kan alltså helt enkelt platta torrt, nej, det kan man också torrt hår, men blött hår. Och den här har jag älskat. Det här är en dröm för människor som plattar sitt hår ofta, men också tvättar håret relativt ofta. Och det här ska då alltså vara den dyrare varianten. Och den här från GHD är inte billig ska jag säga. Men jag har verkligen tyckt att det har varit värt den prislappen. Om man är typen som plattar håret mycket. Med det sagt så är recensionen idag om inget mindre än den här. Och jag måste nog lägga ner den på marken ordentligt. Jag la den lite balanserande på kartongen. Kanske inte ska göra det. Men idag ska vi alltså prata om den här och jag ska också visa er hur den här funkar. Hur är det då? Jo, det kommer helt enkelt luftflöde här. Tillåt mig att sektionera av mitt hår, så ska ni få se. Jag tänkte att vi skulle börja med värmeskydd, för att jag litar inte på några produkter som säger att de inte ger någon typ av värmeskada på håret eller skada. Jag är helt övertygad om att den här produkten ger mindre skada än att till exempel först blåsa med en vanlig hårfön och sen platta varje gång du har tvättat håret liksom. Helt övertygad. Och jag kommer börja med att lägga i lite Color Wow. Det här är alltså deras Dream Coat. Jag har Extra Strengthen just nu. Svin trevlig produkt. Sen borstar jag då bara in det i håret. Och jag använder den här som sagt främst för värmeskyddet, men också för att få den här otroligt fina glansen i håret och också antifrizz. Som den här produkten då ska ge, alltså Dyson Air Straight. Och det man gör då är att man klickar igång den. Och då rengör den. Det här som ni hörde nu är rengör. Så här mycket låter den sen. Och då funkar det helt enkelt så här. Man kan byta värme. Och då finns det 3 värme. Boost, 140, 120. Det är de 3 liksom alternativen. Jag kommer köra på 140 nu. Sen så finns det en high eller low på fläkten. Sedan så finns det då för blött hår eller kallt. Alltså som en cold shot. Och det här är då helt enkelt det jag kommer göra. Nu är ju mitt hår wet. Den är på wet och den är på 140. Och så som det funkar är
Man kan hålla den här så här neråt. Man tar helt enkelt en, nu ska vi se, om jag lägger ner den nu, lyssna nu, jag la ner den på bordet. Då tystnar den. Den är alltså så smart att när man lägger ner den så pausar den. Det är ett jävla genidrag, okej? Ni märker nu, kolla nu, när jag kläpper ihop den, så ökar trycket, så kolla nu. Det här är sjukt. Jag lägger upp den, det finns ingenting att bränna sig på. Ni behöver inte oroa er för öron och så vidare. Det enda som blir varmt är håret om du gör för fort, så att det inte hinner att torka helt på en passé. Då blir håret väldigt varmt, inte så att du bränner dig, men eftersom det är blött, du vet, det blir varmt vatten liksom. Så det enda du behöver göra, du ser, nu håller jag den stilla. Okej, okay, sätter in den, trycker emot. Ja, jag missade för fan halva slingan, vi gör om. Sätter in, trycker emot. Kolla. Alltså, jag gjorde ju misstaget lite först då, men jag ska få se på en till här. Alltså jag kan inte beskriva med ord, det här är löjligt faktiskt. Jag kan säga också att jag älskar den där GHD-maskinen, alltså verkligen. Och den är billigare än Dysonen också, vill jag säga. Jag älskar den maskinen, den gör ett helt sjukt jobb, men det här är någonting helt annorlunda. Det viktigaste är också att man inte har några knots i håret. Det går med relativt stor passé, vill jag säga. Alltså med passé menar jag ganska stort område med hår. I alla fall jag som har ganska tunt hår. Kolla nu då. Nej, nu håller jag på att göra fel. Det här utsuget ska hela tiden vara neråt. Är ni med? Längst upp, tryck ihop. Jag har på riktigt aldrig haft torrare hår. En annan grej man kan göra då om man har rötterna inte riktigt tar, då tar man bara den här och använder som en vanlig hårfön. Och när jag har använt den här nu då, då har jag typ inte behövt det. Första gångerna så gjorde jag så för att jag var rädd att rötterna inte riktigt var torra. Men jag har inte haft det problemet. Jag kommer åt, har man dock mer texturerat hår, så tror jag att man kommer behöva köra lite hårbotten först och sen köra. Jag är rädd att man kanske inte kommer åt tillräckligt. Med det sagt, lägger du den här helt emot skalpen, så vilket går, för den här blir, alltså den blir absolut lite ljummen, eller vad man ska säga. Oj, jag tryckte ihop den. Ljummen, men den blir inte varm. Men har du mer texturerat hår så kan det vara så att du inte kommer åt liksom längst upp. Men jag tycker att det är svårt att avgöra. Jag vet det, jag diskuterade det här när jag hade testat det här med första gången. Att min manager Matilda som jobbar med mig på heltid, hon har mycket mer texturerat hår än mig. Jag vet, jag kan inte säga exakt om hon har, du vet, 4C, A2. Alltså förstår ni vad, jag kan tyvärr inte det i huvudet. Med det sagt så har hon absolut väldigt texturerat lockigt hår. Och jag vet att hon blåser ut sitt hår varje vecka för att den torra luften här i Sverige är kanske inte den absolut lättaste för håret om man vill maintaina liksom lockar och antifrizz och så. Och hon är skitsnygg i båda, alltså 10 utav 10. Men jag tror att hon skulle älska den här. Jag vet att direkt, för att hennes, en av hennes närmaste vänner jobbar på Dyson. Och vi diskuterade det, att det är tråkigt med maskiner att den bara gör håret rakt. För du kan egentligen inte göra någonting annat med maskiner än att göra det rakt. Zing! Med det sagt, i hennes fall som verkligen vill göra den här blowout, så skulle, tror jag att hon kommer älska den här. Så jag ser fram emot att få testa den här på henne framöver. Kanske göra någon liten TikTok eller en liten Instagram eller en short eller någonting sånt som ni får se. Men nu i alla fall ska vi fokusera på att göra det här. Såg ni hur otroligt fort det här gick? Alltså jag kan inte beskriva med ord. Så nu ska jag bara visa på den andra sidan. Och sen så gör vi resten utav huvudet, så ska ni få se hur jäkla enkelt det är. Men jag hade som sagt haft något typ av värmeskydd i ändå. Det skadar ju heller inte heller liksom. Men det som jag kan säga direkt är att jag tror att det här kommer skada håret. Jag förstår vad de menar med att det skadar håret otroligt lite. För när du till exempel blowoutar med en borste, du vet, då är det bristles, du kanske drar av någonting och så. Risken för det här är otroligt liten, kan jag säga. Hela vägen upp.
Ja, ser ni det? Den här, jag tog den lite för bred passé ibland. Men jag lär mig nog, jag också. Alltså, det är inte en droppe fukt kvar den här. Jag kan inte beskriva med ord hur sjukt fort det går och hur sjukt rakt det är. Sen vill jag också säga det, hur fucking långt hår har jag fått, och ni ska se bak sen, för att jag har lite uppklippt här framme. Vänta ni tills jag har kört allting. Jag tänkte på det nu när jag haft så himla platt hår i typ en vecka eller lite mer, att holy shit vad långt hår jag fått. Men alltså jag kan inte beskriva med ord hur otroligt fort det går att använda den här maskinen, alltså. Den här mackapären. Någonting som jag har haft svårt med, och det är nog bara jag som är dum i huvudet, det är att när jag gör bak, jag ska se om jag kan visa, då måste man ju se till att den här är neråt, förstår du? Förstår du många gånger jag har blåst upp håret, och då blir det som en, ja, då blir det beehive fort, alltså. Vill man ha volym så gör åt fel håll, kan jag säga. Ja, vi tar en liten sträckig luring. Det är så sjukt. Det svåraste med bak är att jag får känna mig fram och kan inte direkt se. Vi kör en liten mittbena och sen så kör vi då lite color wow i hela. Och jag kan inte säga det, jag vet att jag har inte jättelångt och inte jättemycket hår. Jag har definitivt haft dubbelt så mycket hår när jag var tonåring än vad jag har idag. Men med det sagt så vill jag säga det, att det här är det verktyget som har torkat och plattat mitt hår snabbast någonsin. Och det känns som att jag har testat allt. Men nu blåser jag igenom det här lite fort. Och jag gör det i samma klipp. Trots att jag nu speedar upp det, så kommer ni få se hur långt det tar. Och då tänker ni att jag har majoriteten av huvudet är fortfarande drypande blött efter duschen. Okej, ni ser ju i bild då hur lång tid det tog att göra i stort sett hela mitt huvud. Alltså de nedre passéerna var ju, tog ju inte lång tid. Och jag vill bara säga det, ett, kolla vad långt hår jag fått. Alltså, ursäkta mig. Jag kan dra mig själv bak. Och det är så himla platt. Alltså, det är så platt. Det är så himla platt. Och det finns lite till saker med den här, men jag vill börja med att säga det. Är Dyson Airstreet värd att betala pengarna den kostar? Och då finns det ett enkelt svar. Om du har råd så har du råd, och har du inte råd så har du inte råd. Det är aldrig någonsin värt att sätta sig i skuld, en kredit, ett lån för en hårvårdsprodukt. Jag vill verkligen säga det. Jag hade antagligen inte spenderat de här pengarna om det här inte var mitt heltidsjobb. Jag känner samma sak med min Dyson Airwrap. Jag älskar min Dyson Airwrap. Jag har använt den massor och kommer fortsätta använda den massor. Jag är helt övertygad om att jag kommer använda den här massor, för jag älskar Airstraighten. Men det är också otroligt mycket pengar. Så sätt er inte i skuld för att köpa en hårvårdsprodukt bara för att alla andra har det. Vem passar den för? Pengarna åt sidan, så säger jag, om du är en person som plattar ditt hår mycket och också duschar en hel del, förstår du, så att jag måste, jag är så varm med pannan nu innan det här åker in i håret. Alltså, om du är typen som plattar ditt hår väldigt mycket, du gillar en platt look, då är den här absolut för dig. Det här går alltså, min uppskattning är att om jag kommer ut ur duschen, har drypande blött hår som jag hade när vi började den här videon, och ska gå till pin straight like this, då skulle jag uppleva att det tar 40 minuter kanske.
med fönare och sen plattare. Jag gissar 40 minuter. Det här tar kanske en kvart 20 minuter från början till slut. Kanske. Jag tror att jag till och med skulle kunna få ner det till 10 om jag verkligen, verkligen försökte. Och jag har aldrig varit med om det. Jag är helt övertygad om att alla människor som gör blowouts, som har texturerat hår eller så vidare, alltså jag tror att det här kan bli det bästa på marknaden om man vill använda en produkt hemma. Bättre än en värmeborste, bättre än fön och borste. Alltså jag tror framförallt det snabbaste alternativet som finns på marknaden. Och det säger jag verkligen med all respekt för GHD Duett Styler. Jag älskar den här. Det finns inget snack om saken, jag älskar denna. Jag kan varmt rekommendera GHD Duett Styler. Men den kostar också ganska mycket. Och det här beror lite på vilket typ av spektrum man är. För vill man ha lite mer jush i håret så kan man ju använda Duett Styler för det. Det finns en sista liksom, vad ska man säga, jag ska bara starta den igen. Så rengör den sig i den här liksom filtret som är här nere. Och den här måste man också hålla rent på alla sina Dyson produkter dammsugare, you name it. Hur som helst då så finns det då ett aha, den vill att jag skulle starta igen. Den stängde av sig om jag drog ner filtret. Okej, okay, då finns det då en dry och cold setting. Det finns också dry vill jag, eller vet du vad ska man säga, det är vad man kallar en cold shot. Och för er som har en Dyson Airwrap och så finns det ju en cool shot funktion. Och nu tänkte jag att jag skulle visa er på den här sidan, jag tror att det är lättast att visa här hur, om det blir någon skillnad mot de två olika sidorna om man gör en cold shot. Spoiler alert, jag tycker det, men jag vet inte. Så jag kör på dry, cold. Och det är samma sak här. Om man håller i, nej, cold. Nu ska vi se. Ljusa. Så kör jag liksom en gång till med kallt. Vad ska funktionen göra? Jo, det ska liksom ge glans till håret så att man får lyster och man låser in stylingen, i det här fallet då plattången, längre. Så att det platta blir mindre frissigt och håller längre och ger mer glans. Och jag tycker verkligen att den har gjort det. Ni ska få avgöra själva. Okej, vi borstar igenom och sen så borstar jag fram det andra då som jag har satt bakom. Och sen vill jag nu att ni avgör då. Den här sidan är cool shot. Gud vad långt hår jag har. Den här sidan är cool shoten och det här är inte. Så får ni själva avgöra. Nu är jag lite varm i pannan så luggen har separerat sig lite, men ni får kolla ändå. Jag vill också säga att jag har väldigt väldigt starka lampor. Så jag vet inte om ni kommer kunna avgöra det. Jag tycker inte att det är en avgörande grej så här. Wow. Men om man har ett mer texturerat hår som blir mer frissigt än mitt, då kanske, jag vill säga att mitt hår kan bli rätt frissigt. Men om man har ett hår som blir mer frissigt än mitt, då kanske det här gör all the difference. Jag har ännu inte märkt en jättelång eller stor skillnad i vad ska man säga, i långvarighet. För att mitt hår, iris på iris liksom, jag tror inte att jag riktigt har, jag är inte målgruppen som gör att det där ska spela jättestor skillnad. Men det sagt så gillar jag cold grejen för det är gött att kyla ner håret efteråt. Men där hörni så har jag använt klart lilla Dyson Air Straight för den här gången. Det här är så mitt hår blir. Och som sagt, om ni vill se bak, jag känner att jag är pytte blöt här uppe. Och det är ju mitt eget problem givetvis, men som ni vet, om det ser roligt ut där, det blir pin straight. Så sista tankarna, orden om lilla Dyson Air Straight. Alltså jag tycker att det är en trevlig produkt. Och har du råd så tycker jag att absolut att det kan vara värt det. Har du inte råd, nej men då ska du inte handla den oavsett om du tycker att det är värt det. Mm.
Och det säger jag verkligen med så mycket kärlek jag kan. Jag vet att man vill äga allting och jag vet att det är så inne. Och jag vet att airwrap-hypen har varit helt sjuk. Och jag vet att det är så många som bara, åh, är det värt det? Ska jag spela? Det är så här, gumman, behöver du en ny diskmaskin? Köp diskmaskinen framför din airwrap. Och det gäller även airstraighten. Kan du få samma resultat av värmeborste, plattång och så vidare? Absolut. Den stora skillnaden här är att du förhoppningsvis sliter på håret mycket, mycket mindre. Vilket jag också verkligen tror på när jag har läst lite mer, tittat på det och sett hur det, alltså hur det är. När jag blåser mitt hår med borste och så vidare så tappar jag en hel del hårstrån och sånt. Jag tror inte att jag har tappat ett enda hårstrå under tiden vi har suttit här. Det känns inte som att jag har brutit av några, ingenting sånt, utan... Utan jag tycker att det är ett jävligt nice verktyg. Tycker jag att det är värt det? Det går inte att svara på. Men jag hoppas att ni i alla fall har lärt er någonting utav den här videon. Eller tagit med er en åsikt. Eller helt enkelt det att avgöra om ni tycker att den är värt eller inte. Det jag har stora kritiken till Dyson som jag tycker att det är att det var mycket mer nice att få hem sin Dyson Airwrap. Det var en fin kartong, det var en fin låda och så. Och köper man en så här dyr produkt, då vill jag ha the fucking fancy alltså. Här har jag fått en, det här är skräp. Skräp, alltihop. Vilket är såklart jätte okej. Jag bara, I don't know man. Jag tror att någon med fucking, fan alltså shit. Jag måste direkt ringa några av mina kompisar som har lite mer texturerat hår än mig. Och testa järnet på den här. Jag vill jättegärna höra alla era tankar för er som har testat den här straight nere i kommentarsfältet. Kanske kan vi nyansera det lite mer med andra historier än bara mitt. Som sagt, jag har ju ett väldigt typiskt tunt skandinaviskt hår. Kanske någon med en annan hårtextur kan ge oss lite mer information nere där. Och har ni några som helst frågor så ska jag svara så gott jag kan. Och oavsett så blir jag jätteglad om ni lämnar en kommentar, trycker på tummen upp och så. För det betyder pess mycket för mig och min kanal. Och det gör att jag kan göra mer recensioner av dyra prylar åt er framöver. Och om ni mot förmodan vill handla än, så lämnar jag reklamlänken nedanför. Tack så mycket för att ni kikade igen idag. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Glöm inte att prenumerera.